Den här containern som vi ser bakom oss, den tillser att Stena Lines fartyg, Stena Gotica, kan ansluta sig till Landström när hon ligger vid kaj. Fartyg, även när de ligger vid kaj, så behöver de ha motorerna igång. Det är fläktar och det är serviceutrustning som måste fungera även när fartyget ligger vid kaj. Och att genom att ansluta fartyget till landström, alltså vanlig ström som vi använder i våra lägenheter och i det vardagliga livet, så kan alltså fartyget stänga av motorerna och driva fläktar, övrig utrustning, likt man gör på land. När fartyget kommer in och har förtöjt, så finns det en kran som man vrider mot fartyget med en rejäl krankabel och en kontakt. Kontakten sticks in i fartyget liksom, ja, så man sticker in en kontakt i väggen, och därefter så sätter man på spänningen. Det är högspänning, så det är hög säkerhet, och man kan då stänga av fartygets motorer. Fördelarna är, dels är det buller, motorerna behöver inte vara igång, så det är både på fartyget och omkringliggande miljö som får minskad bullernivå. Men den stora vinsten är ju att utsläppet till luft försvinner helt och hållet under tiden fartyget är anslutet. De flesta anläggningar som man bygger som tillhandahåller landel, de är permanenta. De består av ett hus, vilket gör att de är begränsade i sin användning. De kan bara användas vid ett kajläge. Den anläggning vi ser bakom oss ger Göteborgs hamn en möjlighet att, om fartygen behöver flytta kaj, så har vi också möjlighet att flytta anläggningen med fartyget.